det handlar ju om hur kan vi minska utsläppen av växthusgaser och samtidigt ha en god ekonomisk tillväxt och att alla kan komma i vinstsituation. Vi skulle ju kanske ha en lag som krävde att riksdagsmännen tänkte istället. Jag tror att vi måste i Sverige börja diskutera en kärnkraftsutbyggnad, jag tror. Det här har ju varit en fars.